Och vi pratar alltså egentligen om författarinnan, dramatikern Louise Boye av Gännäs. Tjenare, vad bra det gick. Oh, vad läskigt. Det där var bland det värsta jag gjort i hela mitt liv. Ja. Men varför glad, valde du den här låten? Den är ju inte svinenkel. Nej, men jag tycker att den här boken handlar om en ung tjej som flyttar till Stockholm och är full av förväntningar och längtan. Och jag tyckte att det här blir en bra, utan att spoila för mycket av handlingen sen, så kommer vi liksom rakt in i vad det hela handlar om. Men vi ska prata om boken, men jag måste bara, musik, som författare känner man dig ju väl. Både genom dina böcker och olika serier som du har skrivit för TV-såperederiet bland annat. Men musiken, när kom den in i bilden? Ja, men det är väl så här, jag har haft ett väldigt komplicerat år yrkesmässigt det senaste året med förlagsbyte och annat. Ja. Och då har jag funderat väldigt mycket på vad vill jag göra med mitt liv. Och jag älskar musik, jag har alltid gjort det. Mm. Och då har jag känt så där att jaha, nytt förlag, nya grejer, väldigt mycket spännande. Men också dags att gå in och tänka så här, allting behöver inte vara karriär. En del saker som man bara gör för att man älskar dem. Mm. Jag är ju ingen sångerska, det hör ni. Men jag tycker att det här är så fruktansvärt kul. Mm. Och då ska man ju ibland bejaka det också i livet, eller hur? Absolut. Verkligen. Men det har väl du gjort tidigare också? Jo, men det har ju varit då väldigt ad hoc på fester och annat. Mm. Nu har jag fått sjunga med några av Sveriges bästa musiker här, så det tycker jag är fantastiskt kul. Jo, dels musik, men jag tänkte också att bejaka det som är roligt. Ja, du menar så? Ja, för det behöver inte ta så många år att komma på att det är en av poängerna i livet, att bejaka det som är kul. Nej, så är det ju, men jag tror ändå att vi är alla väldigt fixerade vid att vi ska prestera och att man ska göra sin karriär och man ska välja rätt hela tiden och sådär. Jag tror att man också måste tänka på vad som gör en lycklig, och musik gör mig lycklig. Mm. Men det handlar också, tänker jag, om rädsla. Rädsla för att göra någonting som man inte känner sig helt trygg i. Ja, men du var ju jätterädd när du klev ut, men du gjorde det ju ändå. Jo, men det är det man måste göra. Även om man är rädd så måste man försöka. Det tycker jag är jätteviktigt. Det är ett budskap jag försöker ge till mina barn. Och, du börjar berättelsen med förlagsbyte, att det var en ganska dramatisk sak som hände under året. Då. Varför är det så dramatiskt? Jo, men det har varit dramatiskt för mig därför att jag har stått upp för något som jag tyckte var viktigt. Jag har nu skrivit första delen i en trilogi som handlar om svenska ouppklarade affärer. Och det är liksom bakgrunden, och sen är själva historien, den här unga tjejen som flyttar till Stockholm och utsätts för en massa obegripliga saker. Hon hamnar i en konspiration, kan man säga. Och jag var på Albert Bonniers förlag. Och då läste de manus och sen sa de att om du inte tar bort alla texter om det politiska som är hämtade från verkliga dokument, då vill vi inte ge ut boken. Och jag kände att men det här är så viktigt att prata om i dessa dagar och tider av Brexit, Trump och annat som sker, där människor förlorar tron på ledare, ledarskap och demokrati. Så att jag sa liksom, nej, men jag vill inte det. Och pang, så stod jag utan förlag, och det är faktiskt väldigt läskigt. Och så skickade jag manus till andra förlag och fick napp. Det var jättekul, väldigt snabbt. Så från liksom kolsvart till väldigt roligt. Men du stod på det i den situationen. Det måste ha varit rätt viktigt. Det var väldigt viktigt och väldigt läskigt. Du vet, det är jätteobehagligt att gå ut från det stora fina förlaget och stå på gatan så här. Oj, jag har 3 färdiga böcker, jag har inget förlag och ingen förläggare. Men hur vågade du göra det? Nu är vi inne på den andra saken som du gör som kräver väldigt mycket mod ifrån dig. Så någonting inom dig måste ju ha hänt som gör att du verkligen vågar. Nej, men jag är egentligen en väldigt rädd person. Men det är väl därför jag hela tiden känner att jag måste våga ändå. Därför att jag har levt så mycket med rädsla, och jag vet hur begränsande det är. Om man ska fatta sina beslut baserat på rädsla, då kommer man ju ingen vart. Ingen av er skulle sitta här om ni var rädda. Liksom, eller om ni gav efter för rädslan. Vad lustigt att du beskriver dig själv som en rädd person. För det är kanske det sista jag skulle säga om dig. Men du vet, jag vågar inte åka hiss. Jag går alltid i trappor. Jag tycker det är obehagligt att låsa toalettdörrar. Alltså, vi kan... Don't get me started. Jag förstår. Så att, nej, men jag tycker bara att vi pratar... Vi får inte liksom lura varandra och tro att vi är supermänniskor. Utan man måste ju säga, även om jag får komma fram och göra det här och det här, så är jag också väldigt svag. Och det här är en balansgång som väl alla människor brottas med. Och min karaktär, Sara, i den här boken, i trilogin, hon utsätts för så mycket fruktansvärda saker. Hon måste hitta sitt mod, trots att hon är jätterädd. Och det här tycker jag är spännande i den mänskliga naturen. Men du är fascinerad på det sättet. Du är en rädd person, men du är också en bejakande person. Ja, dyker upp ett läge så kör du. Jo, men alltså, som du också sa innan jag gick på. Om det inte är roligt så är det inte värt att göra det. Så att man måste hitta även där. Vad gör en glad och lycklig, även om det är läskigt? Då är det bara att köra. Är trilogin färdigskriven, alla 3 delar? Alla 3 är klara. De är inte färdigredigerade, för vi har...
Förlaget och jag har sagt att vi del 2 och 3, vi håller dem öppna så länge som möjligt så vi kan stoppa in aktuella händelser också, politiska och nyhetshändelser som vi har försökt göra även med ettan här med MeToo och lite annat som vi ändå fick in. Så att nu är ettan ute, 2:an kommer i september och 3:an i januari. Och då kommer vi hålla manusen. Det är en väldigt, väldigt, väldigt bra tid att hålla, alltså att ha en trilogi planerad som är så här samhällsbetraktande om man säger så. Vi står i ett valår till exempel. Det lär väl bli en del av bok 2 då får man gissa i september. Ja, det kan kanske bli så, ja. Men jag tycker också att det jag vill föra fram i den här diskussionen om demokratin, det är ju att jag tror att människor är så trötta på alla de här gamla affärerna som är sopade under mattan. Och man, det är så mycket ljug och korruption och lägenhetsaffärer och saker så folk liksom tappar tilltron till politiker. Och vi behöver människor som ställer sig upp och säger men så här tycker jag står för det, även om inte ni gillar mig för det. Som när du pratar om din rökning. Jag kanske inte håller med dig men jag respekterar att du ändå ställer för att våga säga någonting som är så politiskt inkorrekt. Jag tycker det är liksom det tror jag som människor längtar efter. Du har till och med uppmärksammat det i din bok, noterade jag när jag snabbläste. Ja just det, du ville läsa lite ett stycke. Nej, jag bara ville du. Det sa du redan klockan 6 i morse. Här står det. Läs nu. Steffo Törnqvist har precis tänt en garre på maten, berättar. Du har alltså gått in på mitt Instagram och ser att jag sitter med cigarrer. Absolut. Jag tycker det är en bra bok. Ja, men, exakt. Det var allt vi behövde. Det var det enda han citerade också. Men Steffo, du har många följare på Instagram. Ja. Du är väldigt folkkär och uppskattad. Det är du också till. Men om vi bara pratar om den här mannen för en gångs skull. Ta Oprah Winfrey. Alltså, det finns ju också en trend att man behöver inte vara politiker och ha vuxit upp inom partiet hela vägen. Utan det kan också vara så att det finns andra människor i samhället som faktiskt skulle kunna ge sig in i politiken. Har du funderat på det, Steffo? Tror du det finns för många skelett i garderoben? Ja, men fram med dem då. För om du bara lägger upp dem, vi är ju alla människor. Du har rätt i det. Det dumma är när man försöker gömma och dölja saker. Får jag säga en sak till? Ja. Jag tycker du sjunger svinbra. Ja, du är snäll. Och jag kan få lägga till, jag tycker att du skriver svinbra. Tusen tack. Så vi tyckte att det var svinkul att du kom. Och jag är så glad att jag fick komma. Jag har tappat rösten och dansat på min releasefest och skrikit på dansgolvet. Så jag har ju ingen röst idag. Men det var väldigt roligt att få komma hit. Det var det värt. Men man kan läsa dina ord. Blodlokan, Louise Boye av Jennes. Alltså första boken av 3. Tack. Tack så jättemycket. Och vi ska